God morgon internet! En sak idag fortsätter hårdvaruveckan och idag ska det handla om de här lurarna. Eh, NuHera IQ Bud Boost som ger dig superhörsel. Eh, och vi ska snart prata mer om de här, det här lilla lysande tefatet eller vad vi ska kalla det. Eh, men jag måste börja med att nämna att om du har en iPhone av relativt modernt slag, då har den uppdaterat i åtminstone iOS 12 tror jag det är, och du har ett par AirPods, de här trådlösa lurarna Apple har så kan du också få superhörsel. Den är inte så super men den, den pekar i alla fall i vilken riktning vi är på väg. Då gör du så att du konfigurerar din kontrollpanel, du vet ändå du får om du sveper ner uppifrån höger och neråt och, och plockar med det som heter hearing, heter det på engelska, Jag Vet fan kan det heta hörsel på svenska? Ja det kan det kanske. Vad som händer då i alla fall är att du får en liten ikon sen i din kontrollpanel som ser ut som ett litet öra. Och när du klickar på den så går din iPhone igång och levererar ljud ifrån mikrofonen till dina, till dina airpods. Så att om du sitter till exempel på restaurangen med frun och det är stökigt och sådär, då kan du klicka igång det och så lägger du din iPhone på andra sidan bordet borta hos frun med mikrofonen riktad mot henne. Och så har du fått superhörsel då får du en förstärkning. Det är väldigt metalliskt skulle jag säga och det är lite bökigt med, med efterklangar och sådär. Men, men som princip i alla fall, de blir helt plötsligt hörselförstärkare. Vill du göra det på riktigt så pröjsar du 500 dollar och köper ett par New Hero istället. De här lurarna som alltså är det som kallas för Wireless också, de är helt så här självständiga. Eh, de pluggar in i öronen så här, med den här lilla oliven uppåt kan man säga. fem timmars musiklyssning, 8 timmars ljudförstärkning, och det är ljudförstärkningen vi ska prata mest om här. De kommer i ett laddningsskal då som ger dig eh, tre hela laddningar till, så totalt sett 20 timmar kan du lyssna på musik. Jag ska säga, det här skalet är ganska stort om man jämför med airpods skalet till exempel och det är lite svårt, nu kan vi ta en, en nackdel här direkt. Det är lite svårt att få lurarna att ligga rätt här och, och se till att de fortfarande laddar som de ska och när det här skumpar runt. Um, det har hänt mer än en gång på bara en vecka här nu när jag har plockat ut en, en lura att den inte har laddat som den ska. Det är en sak som är en, en liten nackdel med dem. Stort skal och, och att de ibland tappar laddningen. Um, I paketet så kommer då också ett antal sådana här uh, tempurkuddar kan vi väl kalla dem och ett antal vanliga tippar då. Både runda och ovala i fyra olika storlekar för att du verkligen ska kunna passa till det här. Och det är viktigt att du gör det. Um, i paketet kan man säga så kom också en mjukvaruuppdatering, eller en, en firmwareuppdatering direkt i de här. Och då upptäckte man en annan miss, och det är att du kan inte uppdatera de här utan att koppla in ditt skal med en USB-sladd i din dator. Eh, och det känns lite omodernt att du inte kan uppdatera over the air utan att du måste uppdatera i datorn. Men den uppdateringen i alla fall, den gav mig det som heter Fokus, tror jag de kallar det. Och Det betyder att du kan alltså i appen då, som jag inte kan visa eftersom jag filmar här nu, och kan jag säga direkt också, jag har upptäckt en, en, en annan miss till. Och Det är att från början så parade jag dem med min, eh, min pixel 3 och sen med min iPhone och nu är det helt omöjligt verkar det som, att få min pixel 3 att prata med lurarna igen. Utan så fort jag försöker liksom få igång kontakten mellan dem så går det igång i min iPhone igen och den börjar spela min senaste podd och sådär. Så här är någonting det här med att om du ska använda de här till flera enheter så verkar det inte funka klockrent just nu i alla fall. Men eh, appen då eh, ger dig massor med kontroll och bland annat så ger den då den här nya funktionen som har kommit efter att mina lurar packades i paketet och som jag då fick med firmware-uppgraderingen som heter fokus. Då kan jag helt enkelt gå in, kan kan visa här hur det ser ut istället. Då kan jag helt enkelt gå in i appen och så kan jag styra och tala om för mina lurar i vilken riktning de ska lyssna. För det är det som är poängen med de här, inte just fokusgrejen men att de förstärker det omgivande ljudet. Jag kan sätta upp ett antal olika profiler som jag snabbt kan växla mellan bara genom att tappa på den ena luren. Det finns massor med olika kommandon här, olika saker för olika lurar och så vidare, vänster och höger. Där jag kan starta och stoppa samtal och inspelningar, jag kan kalla på Siri eller Google Assistant om jag pratar pixel. Jag kan hoppa till nästa låt, höja och sänka volymen, byta profiler och så vidare. Massor med grejer jag kan göra. Men Poängen är med de här lurarna att de, att de ger mig superhörsel då genom det som kallas för SINC. Eh, eller World IQ, de, det finns två olika modeller i de här lurarna. Där jag alltså kan om jag till exempel är, är hemma så ser den här profilen till att även om jag sitter och lyssnar på musik så när det kommer en mänsklig röst utifrån så slår den igenom musiken. Jag kan höra att nu pratar Kattis med mig fast att jag sitter med mina lurar på. Om jag har den i, i streetläge så ser den naturligtvis till att dämpa den omgivande, eh, omgivande ljuden, alltså noise cancellation. Så att om jag går förbi ett bygge så behöver jag inte höra allt hamrande där och det normala trafikljudet slipper jag medan om någon tutar så, så slår det igenom också. Så den försöker liksom vara superintelligent i hur den förhåller sig till omgivningen. Och om jag sitter på, om jag har, det finns ett läge som heter restaurant och har jag det läget igång så sållar den, då vet den hur, hur normalt eh, restaurangbrus låter med alla sådana här röster långt bort och sådär och fokuserar på de röster som är nära istället och så. Och chocken är att det här funkar riktigt bra. Jag skulle säga, ljudkvaliteten i de här när jag lyssnar på musik, det är inte riktigt Sonny Sennheiser kvalitet men det är Bose kvalitet. Om vi säger så, Då vet du hur, min, hur mina ljudpreferenser är. Jättebra ljud rent generellt men det som framförallt är imponerande det är ju den här superhörselbiten. I recensioner så kan man läsa då att, att personer som har riktigt nedsatt hörsel, som normalt sett har hörapparat, har testat de här och är djupt imponerade. Det man säger det är att utvolymen är fortfarande lite för låg. Alltså om du har en seriös, traditionell djur, eh, hörselnedsättning så är utvolymen ur de här för låg. Och det är förmodligen för att de inte är medical equipment. Alltså man man, kan inte skruva, man får inte lov att skruva upp ljudvolymen för högt om, om det är vanliga hörande människor som, vanligt hörande människor som, som ska kunna använda dem också, för då skulle vi ju kunna få hörselskador. Eh, men annars när det gäller liksom den här intelligensen och, och så, så är man, är man djupt imponerad. Eh, jag ska säga också, när du sätter upp de här då, förutom att du provar ut de här lurarna, så går du igenom ett 10 program ungefär, där du passar till dem ordentligt och sen så sitter du ungefär som du gör på en hörselundersökning och lyssnar efter toner och indikerar i mobiltelefonen om du hör dem eller inte. Det är lite så här special lite rumsigenkänning och så här. Och efter det 10-minutersprogrammet så har lurarna en hörselprofil på dig som den sen då applicerar. Alltså överhuvudtaget, jag vet 500 dollar är jättemycket pengar, e emellanåt är det lite rabatter på de här, så håll ögonen öppna om du är intresserad. Men jämfört med en hörapparat som, som man då säger kostar upp mot 10 000 dollar så är det här ett fantastiskt, alltså om, om du har en lätt hörselnedsättning, om du tycker att det börjar bli svårt att i stökiga miljöer, urskilja röster och så vidare, så tycker jag att det är värt att testa de här. För mig känns det som någonting som, jag kommer definitivt använda dem i de situationerna. En sak som stör mig något oerhört är att de här, det här sitter ju mikrofoner, massor med mikrofoner här på utsidan. Och Det känns som att de mikrofonerna behöver man optimera lite grann för att de, de fattar inte när det är mitt finger som rör vid dem. Så att du får ett jättehögt ljud i örat när du, när du interagerar med dem. Ett, ett högt skrapljud helt enkelt. Så att om du duttar för att byta till nästa låt eller byta profil eller något så går det här fingerljudet rakt in. Och har du någon gång hört ett finger mot en sån här liten mikrofon så vet du precis hur, hur högt obehagligt det är. Summa summarum, vad de här indikerar, vi kan vara hur imponerade som helst av de här just nu, men vad de här indikerar det är en, en, den rörelse som jag har pratat om så många gånger i En sak idag, där vi alltså går emot att när vi försöker kompensera för en, en nedsättning eller en brist så går vi inte bara till normalläget utan vi går förbi normalläget. Vi överkompenserar och ger helt nya förmågor. Och de här är verkligen, för 500 dollar så är de en fantastisk indikation på vart vi är på väg någonstans. Jag är superglad för dem, jag kommer använda dem mycket ofta men de kommer inte på heltid att ersätta varken mina, mina Sony eh, XM3 som jag har när jag är ute och flyger, eller mina airpods som jag har till vardags. Men eh, sjukt spännande. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. 10 eh, minuters recension blev det, men det är komplexa grejer. Eh, och vi ses imorgon igen.